Öppna kanalen finns ju även i Sollentuna och ni har ju massa roliga program som ni gör och du använder sig av en liten kamera förstått. Hur fungerar det här? Ja, våran förening Din Lokal-TV, den består av ett antal självständiga producenter och jag gör lite egna program. Jag har bara en liten enkel pocketkamera som jag gör mina program med och jag redigerar på min egen hemdator med standardmjukvaror som följer med den. Hur gör du med själva ljudinspelningen? För det känns ju väldigt väsentligt att man får det bra också. Jag ställer mig väl ganska nära den jag intervjuar, som du gör med mig nu ungefär, kanske ännu närmare. Och då blir ljudet rätt så bra. Det man ska akta sig för är naturligtvis att ta miljöbilder och försöka höra någon som pratar, håller de föredrag någonting på långt håll och ta in ljudet. Då får man alltså klippa bort ljudet för den typen av bilder. Mm. Ibland kan man ju använda en separat bandspelare och ta in det ljudet och lägga på det efteråt så att säga. Men har andra som producerar till er kanal, hur jobbar de? De jobbar säkert helt annorlunda. När du intervjuar mig nu har du en stor kamera som jag får titta på här med stativ och du har en separat mikrofon och professionell dyr utrustning. Jag vet att flera av mina kompisar i föreningar jobbar på det viset därför att de är mer åt det professionella hållet. Jag är en renodlad amatör som tycker det här med tv-produktion är ganska skoj. Kan vi se på din kamera hur det ser ut och hur du använder den här? Det är en sån här vanlig som jag köpte för en tusenlapp på Net&Net. De flesta har det redan hemma. De senaste modellerna de sista åren har ju, om inte HD-inspelning, så i alla fall kvalitet, bildkvalitet som är något bättre än en traditionell tv-dvd-kvalitet. Så det räcker egentligen. Det blir lite skakigt. Kanske kan man i mjukvaran hitta någon sån här antiskakfunktion man kanske kan använda i efterhand för att få lite bättre. Eller så går det ju för sig att sätta en sån här på stativ. Det ser lite löjligt ut med en stor stativ och en liten kamera, men det går också bra i och för sig. Men ofta är det ju bättre att hålla kameran för hand för att den man inte tar det ju ganska enkelt med en sån här liten kamera. Det blir lite mer odramatisk inspelningssituation kan man kanske tycka. Jag har ju sett flera av de intervjuerna du har gjort och det ser ju väldigt trevligt ut för man är ju nära och man hör ju väldigt tydligt vad budskapet är för att just budskapet är ju viktigt. Och då gäller det att vara lite påläst och så här. Men hur får du din information om vilka intervjuer och så du ska göra? Ja, det är väl där jag är lite mer, lägger lite mer krut kanske. Så det beror ju alldeles på vad det är för ämne. Vi har väldigt lite nyhetsbevakning överhuvudtaget i Sollentuna. Så att för min del, nu har vi flera av de andra kompisarna som gör en del inslag också. De är kanske mera, har etablerade kontakter med politikerna och så. Jag är väl mer så att jag är ute och söker information på olika sätt. Vi har fullmäktigeprotokollen som ligger på nätet och det finns många olika sätt att följa med vad som händer. Och ofta hittar man någonting som kanske inte har varit uppe och diskuterats i det offentliga samtalet. Och sen får man naturligtvis också utnyttja sin rätt som medborgare. Det är faktiskt inte bara journalister utan vilken medborgare som helst. Även en glad medborgare, journalist eller amatör som har möjlighet att få ut handlingar från myndigheter. Man får ju veta vad man har, vad gränserna går, vad man har rätt till och inte. Och de allra flesta människor man ringer och frågar är ju väldigt tillmötesgående och vill gärna hjälpa till. Vad har ni för annan nyhetsbevakning på er ort? Vilka medier, så att säga, hur många medier är det som bevakar just er kommun? Det där är ju ett ganska sorgligt kapitel. Jag misstänker att här i Göteborg där vi befinner oss nu är det samma problem som vi har. Att det är medieskugga. Det där är ett ämne som har dryftats i ganska många år. Stockholms förort totalt har mer än 1 miljon invånare och det är väldigt rudimentär bevakning. I Sollentuna, liksom övriga förortskommuner, så finns det en tidning som heter Mitt i. Som jag tror ägs av Stampen som är ganska seriös och som försöker plocka upp ämnen, men de har rätt begränsade resurser. I princip är det ett annonsblad som kommer ut en gång i veckan. Och det är ungefär i storleksordning en journalist per kommun, så man har en gemensam redaktion på en plats i Stockholm. Men som så att säga åker ut och gör reportage. Och de är bra, men det är ett par artiklar i veckan i princip och det är det vi har. Medan då andra kommuner i Sverige av samma storlek har kanske en egen tidning som kommer varje dag eller kommer åtskilliga dagar i veckan. Så att vi är klart underförsörjda. Det är kanske mest kända fallet och extrema fallet är väl Huddinge kommun som är den största förortskommunen med över 100 000 invånare. Det är ju en av på listan av de 20 största kommunerna i Sverige som då bara har denna enda bevakning. Och de har nog i Huddinge har de ingen lokal tv heller, så att det finns ju ett behov. Så det egentligen är det bara att ta sin lilla kamera och springa ut på stan och försöka hjälpa till på olika sätt, smått och stort. När det gäller nyheter så kan man ju göra det genom att till exempel ringa upp politiska beslutsfattare och intervjua dem. Vad är det för teknik du använder där?
Det var en idé att när man gör sånt här som en hobbygrej så har man inte många minuter på sig. Eller, det är inte det att man i och för sig behöver ha en deadline, det kanske inte alltid det, men man har inte så många i vardagen så att säga, så många minuter att ägna, allra minst på kontorstid. Så att istället för att åka ut så har jag väl försökt i många fall att nöja mig och lyfta luren. Och jag antar att jag har provat lite olika, jag är ganska dålig på ljud, men det jag märkte var när jag provade en Skype-installation av annat skäl så kunde jag lägga till en liten mjukvara för några hundralappar som också sparar ner samtalet, och då får jag ju min enda av det blir väldigt bra, för då har jag ju ett litet headset och sådär, så att på min enda blir ju inspelningen alldeles utmärkt och telefonsamtalet blir helt okej tekniskt, så jag får skruva upp volymen lite grann, men det går jättebra. Och sen kompletterar du med någon stillbild kanske eller någonting? Ja, alltså det är inte sällan som samma kamera får användas även för miljöbilder i form av stillbilder. Har jag riktigt bråttom och så vidare så kan det hända att det får duga. Men det är också så att tittar man noga ute på internet, man får vara noga med rättigheterna, det är viktigt, så är det ofta så att man kan använda bilder som folk publicerat med så kallade Creative Commons-licenser under vissa förutsättningar. Nu pratar vi om icke-kommersiella sammanhang som ju lokal-tv oftast är. Och då kan man använda bilder därifrån. Så det händer att jag inte ens har varit ute och fotat utan bara suttit hemma på kammaren och lånat någon bild någonstans som jag vet att jag kan använda. Så lokal-tv, det är ju någonting som är lite på frammarsch kan man säga. Jag kommer ju ihåg hur det var på förr i tiden när man gick på bio, och då tittar man ju på förfilmer, och då handlade det om vad som hände ute i världen. Idag ser man ju allting på nyheterna, så att säga, vad som händer runt om i världen, men man ser väldigt lite vad händer i vårt lokalsamhälle. Så där känner jag också att lokal-tv har en stor betydelse. Och jag hoppas ju att det går bra för er då och att andra kan entusiasmeras av det här. Vad skulle du vilja säga, hur ser du på framtiden? Ja, det finns många intressanta. Det där var en svår fråga rakt upp och ner måste jag säga. Så det tar jag en paus och hinner jag tänka efter ett bra svar. Det finns ju väldigt många utvecklingslinjer så att säga, helt klart. Dels det här med, tror jag, på det här med små enkla utrustningar. Tekniken har gjort att det är väldigt lätt att göra acceptabel tv tekniskt. Sen gäller det att lära sig hantverket, och det är vi glada amatörer har mycket att lära oss, känner jag. Jag har bara börjat. Men det är ju ett spår så att säga, och det är ju inte jag den första som säger. Jag menar, det har någon pekat på att, som jag pratar med, och pekat på att CNN har ju till exempel någon, jag har glömt vad den heter, men just någon sån här att man själv kan bidra. Och när jag pratade med Sveriges Television så sa de just detta, att det kanske är något spår för oss, att allmänheten kan göra små inslag. Vi kommer väl kanske inte sända dem i tv av många olika skäl, men att de kan vi publicera på vår webbplats, och att just med lokala nyheter. Så att till och med där skulle man kunna tänka sig att lokal tv kan ta ett samtal med Sveriges Television, inser jag nu. Det är ett exempel på en utvecklingslinje. Jag tror det finns många andra också. När man tittar på CNN så ser man ju ofta att det är mobiltelefonsfilmer man har. Så att bildkvaliteten är ju många gånger inte det absolut viktigaste, utan det är kanske nyhetsvärdet om att man har varit där. Så att även i våra lokal-tv-stationer så kanske vi får in mobiltelefonsvideofilmer. Vad tror du om det? Ja, men absolut. Jag fick just en ny mobiltelefon i mitt normala jobb här, som jag, en sån här smartphone som jag inte haft förut. Och den har ju visat sig att ha ungefär samma upplösning som den här kameran, vilket är också återigen vad det gäller upplösningen är nog till och med något bättre än traditionell tv-kvalitet, även om det finns en del andra svårigheter med om man rör, panorerar och annat. Men jag menar, vi går emot att den här lilla kameran byggs ihop med mobiltelefonen. Det är nog bara en tidsfråga innan den mobiltelefonen är lika bra. Det är väl så att den här har lite bättre lins än så länge. Men det är väl det enklaste, att folk har med sig kameran när man är ute på stan och så händer det någonting. Ja, då kan man, det behöver inte bara vara en olycka, utan det kan vara att det passerar någon person man hade tänkt att ställa en fråga, och så får man kanske intervjua. Det är väldigt spontant. Det tror jag är ett intressant spår. Sen är det ju hela distributionen via internet, som ju, den har vi redan sett med YouTube och allt möjligt annat. Det gör ju naturligtvis att många frågar sig, är lokal-tvn i den nuvarande formen, är den nästan död? Tack så mycket för det.